När man behärskar skridskoteknik skapar man också det självförtroende som behövs för en back att komma så nära sin motståndare. Och då skapas förutsättningar för olika brytningsförsök. Viktigt för en back i spel utan puck är att våga visa med sitt kroppsspråk att man inte tänker släppa någon motståndare förbi sig. Vid spel utan puck har det stor betydelse att backar samarbetar. I detta exempel visas tydligt hur vänsterback styr puckförare mot högerback som står upp mot puckförare. Då två anfallare kommer mot en back plus målvakt med backens position i första hand vara i banans mitt och fördröja samt förhindra passningen av anfallarna. Målvakten har koncentrationen på puckföraren. En 2-mot-2-situation. Backar söker närhet till anfallare. Vid eventuellt platsskifte mellan anfallare behåller backarna sina positioner och koncentrerar sig på den nya anfallaren. Viktigt att en verklig man-man-situation uppstår nära mål. Vid alla närkampssituationer är det viktigt att försvarande spelare finns mellan motståndaren och egna mål. Att han har god balans och fötterna i ständig rörelse. Tips kan även vara att trycka motståndaren på höften för att få honom ur balans. Som sagt tidigare så är målsättningen att tajma in och komma nära sin motståndare. Här visas några exempel. Många situationer för en back handlar om kampsituationer i sarg. Dels då backen åker med i samma riktning som motståndaren och dels då backen går upp och tajmar in sin motståndare. I inledande skedet styr backen sin motståndare ut mot sarg. I själva sargdelen är målsättningen att gå in mellan motståndare och puck. Här är ett exempel då backen förhindrar motståndaren att rulla ur situationen genom att låsa honom fast i högerbenet. Vid man-man-dueller i sarg gäller följande att befinna sig mellan motståndare och egna målet, jobba intensivt, tryck mot höften och fötterna i rörelse med god balans. Högerback närmar sig anfallet, backen följer närmande och man finns på en halv meters avstånd. Om inte styr backen anfallaren med målet, intar en ny position framför målet och byter markeringsuppgiften till backkollegan. I numerärt övertag i sargdueller koncentrerar sig spelaren längst fram på motståndaren och andra man tar pucken.